yelling timber. You better move, you better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget. Snackar du till Nöffe? Nej, jag får äta Nöffe. Okej, okay, jag tror du måste ta av liden på den och... Nej, du får äta Nöffe. Du ska inte äta Nöffe, nej. Jo! Nej. Tror du må redigera den lite? Men! Men, du får... Nej. Det är ju vänden. Karin, kan du hålla på med? Jag filmar ju dig.